Jag vet en rolig plats, ett trolleripalats. Ta med din syster och din bror och alla vänner som du vill, så ska jag visa er. Haha, hoho, hihi. Jag kom så springer vi och ser på trolleri och alla tiders tokeri. Snart är vi där i cirkusatmosfär, och i en stubbe står en trollkarl. Han är så rar och ser så fint han har, och han är riktigt snäll. Och ni ska se, det blir en jätterolig kväll. Han heter Lurifix och han kan många tricks, och med de stora skorna sina kan han dansa lätt på lina om man bara vill. Haha, hoho, hihi. Han trollar fram en katt ut från sin trollmanshatt, men om en stund